gäst här i Nyhetsmorgon hamnade omedelbart i fokus under den stormiga tiden i riksdagen efter valet i höstas. Ja, det blev ju otaliga fikastunder med partiledarna innan en regering äntligen då kom på plats. Talman Andreas Norlén hyllades för sitt lugn och sitt arbete. Och idag så är han här för att prata om den tiden, men också mycket, mycket mer faktiskt. Ja, god morgon och välkommen Andreas Norlén. Tack så mycket. Det har ju gått några månader nu sedan den här historiska turbulensen innan vi fick en regering. Vad tänker du när du ser tillbaka på den tiden? Det var ju en otroligt intensiv tid och där regeringsbildningen i stort sett tog all tid. Och även om man gjorde vissa andra saker så hängde det där ändå som ett mörkt moln. Hur ska det bli? Ska det bli någon regering? Går vi mot extraval och så? Så att det var ju en formativ tid i svensk politik. De långsiktiga konsekvenserna kan vi väl inte överblicka än, tror jag, men att det var ett viktigt skeende i svensk politisk historia, det tror jag vi kan vara överens om. Men kände du någon gång så här, för det blev ju som jag sa inledningsvis här, otaliga stunder med partiledarna och man märkte det var ju ett politiskt spel naturligtvis också. Kände du någon gång ibland så här, att nästan så här ruska tag i och så här, men kom igen nu måste ni enas, alltså, nu måste ni liksom enas om någonting här, att du känner frustration i det här? Ja, jag är ju en ganska sansad person tror jag, och så det kände jag kanske inte, men däremot så var det ju verkligen inte varje dag som jag gick till jobbet och var säker på att Sverige skulle få en regering, utan periodvis så kändes det som att det var väldigt låst och att det fanns stor risk för extraval. Ja, precis, du satte ju ner foten lite grann där mot slutet där. Precis, hur nära var vi ett extraval skulle du säga? Ja, det är ju svårt att säga så här i efterhand, men att det fanns en konkret risk, det är jag helt övertygad om. Men det tycker jag var uppenbart, och det var ju också därför som jag begärde att Valmyndigheten skulle berätta för mig hur snabbt man i så fall kunde genomföra ett extraval. Och det var ju... Hjälpte det när du sa det? Märkte du att det politikerna blev lite så här, okej? Jag hoppas att det bidrog till att levandegöra för partiledarna att det här är på riktigt. Det här kan landa i ett extraval, och i så fall blir det den 7 april. Så i det läget så hade vi ju för ett par veckor sedan då genomfört ett extraval. Och jag tror att de flesta ändå är glada att det inte blev så. Mm. Jag vet att du fick ett sms från Jonas Sjöstedt när han meddelade att han skulle släppa fram Löfven. Alltså hur kände du då? Ja, men då kände jag stor lättnad, det måste jag säga. För att då var det ju ändå väldigt nära att det skulle bli en lösning på regeringsfrågan. Men så, inte helt säkert. Nej, det hängde upp sig på slutet. Så jag fick ju ge den här 48 timmars fristen. Apropå den här gamla Eddie Murphy-filmen 48 timmar. det var ju tillräckligt då. Så jag kände verkligen lättnad där. Och att det var bra att Sverige fick en regering. Mm. Samtidigt så märkte man också att en del ändrade sig eller meddelade inte förrän ganska nära in på om de skulle stödja eller inte stödja under den här processen. Menar, det var mycket spel, det märkte man ju. Vad tänkte du kring det? Ja, nej, men det är väl inte så konstigt. Det här handlade ju om regeringsmakten i Sverige. Alltså det är egentligen den största och viktigaste politiska frågan man kan tänka sig. Vem ska styra landet och avgöra Sveriges framtid? Så det är klart att det är helt legitimt att det sker politiska positioneringar och att det sker ett politiskt spel kring det. Hur var den här resan för dig rent personligt då? Från att ha varit ganska främmande för de flesta medialt till att stå liksom verkligen i centrum och alla ett stort pressuppbåd vid varje gång du talade, och intresset var ju enormt. Det är klart att det var en omtumlande tid också för mig personligen. Jag hade mött media många gånger förut som konstitutionsutskottets ordförande inte minst, och granskningen av Transportstyrelsen och mycket annat. Men det är klart det är ändå någonting helt annat att kliva in i ett helt fullsatt pressrum i riksdagen där folk stod ut med väggarna, halvdussin redaktioner eller fler livesände allt som skedde och så. Så det är klart att det var en speciell tid. Mm. Och du blev ju helt plötsligt igenkänd av alla. Hur har det varit? Det är lite ovant fortfarande, men det hör ju till. Engagerar man sig i politiken så får man ju acceptera det, och jag tycker det är trevligt att möta människor, och alla har varit vänliga, så att jag har blivit väl mottagen. Mm. Men det är också intressant här, för du har ju stått nästan för liksom folkbildningsinsats på något sätt. Känner du att du verkligen var med och bidrog till att det blev ett slut på den här ändå historiska politiska processen i Sverige? Att du hade en aktiv del att det blev som det blev? Min uppgift var att skapa en process som var tydlig, transparent, i enlighet med alla regler, och som skulle leda till att Sverige fick en regering. Sen var det såklart partiledarna, partierna, ledamöterna i riksdagen som avgjorde till slut vilken regering Sverige skulle få. Men jag hoppas att min process ändå var så ordnad och tydlig att det underlättade vägen framåt. Mm. Men det här, alltså intresset för politik, vi märkte ju när vi satt här, jag och Soraya bland annat och våra kollegor också, när det var då extra, vi gjorde extra sändningar och det var ju ett enormt tryck. Jättemånga, alltså tittarsiffrorna sköt ju höjden, och
det visade, tyckte vi i alla fall, på ett stort engagemang för politik och demokratifrågor. Och regeringsbilden. Ja, vad känner du? Jo, men jag delar helt den bilden. Och jag sa vid någon presskonferens, att jag refererade Charles Dickens kända citat här, "It was the best of times, it was the worst of times." Och det jag syftade på med den bästa av alla tider var förstås det här mycket stora intresset från svenska folket för hur det går till när deras regering blir till. Mm. Och det tycker jag är tänkvärt i tiden när många säger att det politiska intresset är lågt, människor bryr sig inte. Jo, det gör de visst. Mm. Människor brydde sig om hur regeringen skulle formas, vilka som skulle ingå i regeringen. Och det tycker jag är väldigt glädjande. Mm. Ja, men apropå demokrati, idag är det 1 maj, det är många demonstrationer runt om i landet. Alltså, vad betyder den här dagen för dig? Som talman ska jag vara partipolitiskt neutral. 1 maj är en väldigt laddad dag politiskt sett. Så jag får väl säga att just för mig som talman så kan jag inte ha någon uppfattning i just den delen. Men det är klart att det är viktigt att det finns ett politiskt engagemang. Mm. Och just det, att det är byggd på demokratin var väl det jag tänkte på, vad demokrati betyder. Ja, och då tänker jag att vi inledde den 17 december förra året riksdagens stora demokratijubileum, för då var det på dagen 100 år sedan det historiska principbeslutet i riksdagen om allmän och lika rösträtt för kvinnor och män. Och det kommer nu att firas av riksdagen under åren fram till januari 2022 när det är då på dagen 100 år sedan de första 5 kvinnorna tog plats i riksdagen 1922. Det kommer att ske ett firande runt om i landet. Jag kommer att resa mycket i landet. Också de vice talmännen kommer att resa för att föra ut demokratijubileet. Mm. Och jag tycker att det känns väldigt viktigt och rätt i tiden, för vi ser att demokratin utmanas på olika sätt. Mm. Och då är det viktigt att alla vi som tror på demokratin står upp för den, förklarar den, förankrar den, diskuterar den. Mm. På tal om då, du säger, demokratin utmanas, NMR har beviljat tillstånd att demonstrera idag 1 maj, en grupp som många menar då är odemokratisk till sin natur då. Hur ser du på det? Ja, men det är ju en av många illustrationer som visar att vår demokrati utmanas på olika sätt. Vi har extremistgrupper av olika schatteringar i Sverige, högerextrema, vänsterextrema, islamister som inte accepterar vår demokrati utan som tvärtom bekämpar den. Och då är det så viktigt att vi som tror på demokratin med allt vad som hör till demokratin av rättsstat, yttrandefrihet, religionsfrihet, respekt för minoriteter, förstås allmän och lika rösträtt, att vi samlar oss och försvarar demokratin, förklarar den, förankrar den. Mm. Att du brinner för demokrati och politik, det vet vi. Men det kanske är mindre känt att du har ett passionerad för ett annat ämne också, nämligen poesi. Berätta. Jo, men jag har alltid, eller väldigt länge i alla fall, varit intresserad av poesi. Och det är också ett intresse som jag delar med min kära hustru Helena. Jag tycker att det finns så väldigt mycket som kan sägas på ganska få rader om man använder poesin som verktyg. Mm. Så om vi ber dig välja ut några rader som kanske passar dig, vad skulle det vara i så fall? Ja, idag skulle det vara Karin Boye, Vårvisa, som jag tycker passar i denna vårens tid. Mm. Får vi be om ett framförande? Absolut. Ja. Varsågod. Tack. I vår tid, i grodtid, då växer... vi tar det från början. Ja, just det. Det får du göra. Det är live, då blir det så. Ja, just det, precis. I vår tid... I grodetid, då spricker fröna skal och råg blir råg och tall blir tall i frihet utan val. En idning av vällust går genom själ och kropp. Att jag är jag, oändligt jag, en grod som hittat upp. Och det var väl ett par rader ur den här kända dikten som jag tänker att man kan bjuda på i denna vårens tid. Ja, det är vi väldigt tacksamma för. Karin Boye är ju en av våra mest kända poeter som levde ett ganska hade ett jobbigt liv, får man säga också. Tycker du det märks i hennes poesi? Absolut. Mm. Och den här vårvisa som jag reciterade ju, där ställer hon... Man kan ju tycka på ytan att den handlar om bara att det är fint att det är vår. Men jag tycker just det här... det finns också en undertext där som handlar om vad är egentligen frihet och hur fria är vi människor i våra liv. Och det tycker jag är talande för hennes poesi, att hon ändå bottnade i de här och ställde de svåra frågorna. Mm. Hon var dessutom under en period lärare i Motala, min gamla hemstad. Så det finns en skola där som heter Karin Boye-skolan. Mm. Fin koppling där. Ja. Stort tack till dig, Andreas Norlén, för att du kom hit den här morgon. Tack. Talade om demokrati och poesi. Ja, viktiga ämnen båda två. Mm. Nu ska